Filmen versus Alien, not the scary one. Hör ni killa, gissa vad? Är du full eller? Nej, jag bara... Svacklar ut som du är full. Nej, jag bara... Nej, nej, tror du inte, väck mig om 5 timmar. Var? Nej. Vad fan är det med Wulvan? Oh my god! Okej då. Vad är det? Vill du ha två? Nej. Det är min magen, vad? Jag kör så här bäst, Jimmy. Vi dör då. Vad gör vi nu då? Vet inte. Jag vet. Wulvan spelar av Alexander Gyllenfjäll. Femman spelar av Elias Heinonen. Solbrillekillen spelar av Isak Jönsson. Bob spelar av Alexander Gyllenfjäll igen. Varför har inte jag någon roll? Tyst med dig. Alien spelad av Isak Jönsson. Aha. Ja.